Sjukdomen till trots, så tycker jag i alla fall att det är roligt att leva, det är härligt att leva. Det är, och intressant att se hur det går. Men ibland blir det nästan övermäktigt. Kroppen håller på att verka sönder. Och jag vet inte vad jag ska ta vägen. Från det att jag då har varit fullt frisk och haft full kontroll på min kropp till som jag är idag, så det har alltså gått på 10 år ungefär. Jag har en form av MS som de kallar för progressiv MS. Den är ständigt pågående, så jag har inga sådana här tydliga skov som den här sjukdomen ofta är uppbyggd på. Jag är sjuk i huvudet, det är ju så. Den här sjukdomen beror ju på att jag har små ärrbildningar i någon del av hjärnan. Och det där breder ut sig på olika sätt. Och jag märker då att jag kan inte hålla fokus längre. Och mina kroppsfunktioner och så här, att jag kan gå och röra mig och så här. Det har ju försämrats under årens lopp tills där jag är nu idag. Och sitter i den här rullstolen från morgon till kväll. Det är så här att jag har haft den förmånen i livet att få vara predikant och ha varit predikant i olika kyrkor. Och det är väl under en 25-30 års period utav mitt vuxna liv då. Och jag har haft ett sånt roligt liv. Jag tycker det har varit jätteroligt att få vara predikant. I början så det är klart att jag funderar på ibland, varför skulle just jag bli sjuk? Jag tyckte ju att jag hade en uppgift i Guds rike, och varför skulle jag plockas bort ifrån den uppgiften? Men då kom jag fram till det att det är ju ingenting som säger att bara för att man är i en pastorsgärning och arbetar så, att man då ska vara undantagen det som är livets kriterier. Jag menar, andra blir ju sjuka utav olika anledningar. Och andra människor får MS i sitt liv. Och då kan man undra, varför skulle inte jag få det? Jag har ju Gud till ära då mött en hel del sjukdomsprövade människor och i viss mån kanske kunna fått vara dem till hjälp. Och då har jag tänkt så här, ja men har jag nu inte fått vara sjuk här under de här åren, då har jag ju inte mött de här människorna. Så att det har inte blivit någon motsättning i mitt liv och i min tro, på att jag liksom har förflyttats från en vidare scen till en mindre skara utav människor då. I mitt barndomshem så fanns det en tavla som hängde på väggen ungefär ovanför sängen där jag brukar vila mig. Och på den tavlan stod det: dag efter dag bär han oss. Och det där har liksom blivit mitt bibelord under livets gång. Jag har fått känt mig buren
varje dag. Och jag vet inte när jag klev i den handen, men det måste ha varit någon gång när jag började tro då, eller om det var från början. Och sen vet inte jag att jag har klivit ur den där handen någon gång. Jag har inte hoppat ur. Utan jag har fått vara där i den där handen och blivit buren utav Gud. Och vad jag vet så har han inte vänt på handen och så att jag ramlar ur heller. Utan jag är i den där handen och fått vara där under hela mitt liv. När jag blev sjuk, då sattes ju liksom det där verkligen på prov lite grann. Men jag kom fram till det i alla fall, att dag efter dag bär han mig. Jag har inte haft någon sån där krampaktig tillstånd att jag ska bli helad och så, utan jag har vilat där i den där handen och vilar fortfarande. Och sen är jag ju väldigt tacksam för förbön. Det är så här, jag tycker att det är klart, jag själv skulle naturligtvis må bra utav det, men jag tycker Gud skulle tjäna på, och Guds verk skulle tjäna på om man kunde få bli frisk och liksom få ära Gud med det. Men skulle det nu vara så att jag inte blir frisk under livets gång här nere på jorden, så det är ingen katastrof för mig. För jag ramlar inte ur den där handen för det. Och det vet jag då, att när man kommer på andra sidan, då finns inte den här sjukdomen som begränsar mig idag. Bakom en kanske lite mer glad, ett lite mer glatt yttre, så finns det stunder där det är väldigt, väldigt svårt. Omgivningen kanske inte märker det så mycket så där allmänt, men jag tycker lite synd om de allra närmaste runt omkring mig. De får kanske genomlida en hel del också, tyvärr. Om du tänker på de här prinskorvarna som ligger i stekpannan där vid juletid. Och ibland så spricker de. Och just innan korvarna spricker där i stekpannan, så måste det göra förskräckligt ont på korvarna. Precis i den fasen lever jag ständigt med min värk. Som att det är ett tryck, en kraft inifrån, och så ska kroppen brista sönder. Ibland blir det nästan övermäktigt. Kroppen håller på att verka sönder. Och jag vet inte vad jag ska ta vägen. Och där har tron på Gud, har jag märkt, hjälpt mig och hjälper mig mycket. För jag är inte ensam. Jag finns i den där handen. Han bär mig. Och det är så skönt och veta att han bär mig, trots hur jag har det.